älsklingen? Norrköping. Hej, skriv på Arbetsmuseet. Vad är detta för konst? Graffiti. Det är graffitimålning, sprayburk och sånt. Och här bak då? Arbetetsmuseum. Men här bakom dig, konst. Gubbar, glad arbetarna. Fint det. Får du uppleva nya smaker? Nya smaker? Kan fixa vatten i din kran. Kolla på verktygslådan. YouTube. Är det de som är positiva, de som du öppnar nu då, eller? Klimatångest. Faktiskt stod att det skulle vara parmesan på det.